årets första allsvenska match på Vångavallen. Trelleborg tog emot Gais. Solen sken, men dock bara drygt 3000 åskådare på plats. Och hemmalaget startade pikt och full fart framåt och fick utdelning tidigt i matchen. Redan i femte minuten så är Magnus Andersson där. Inte helt klockrent tillslag, men den lurar ju Dimi Jankulovski, och 1-0 i femte minuten. Magnus Andersson, som tidigare spelat allsvenskt för Halmstad BK, nu alltså i Trelleborgs tröjan. Och ytterligare en repris. Lurig studs, 1-0. Gais då i tionde minuten. Det är Wandersson som ska få ett ypperligt kvitteringsläge, men där är han snyggt med Marcus Salman i Trelleborgs målet. En viktig räddning kvitterat där, och matchen kunde ha tagit en annan vändning. Istället så blev det nu Trelleborg för hela slanten i den första halvleken. Här nyförvärvet Paulinho López Tavares, portugis. Ett väldigt driv i steget. Springer ju en 50-60 meter. Och sen ska han också skjuta, och det blir ju en lurig lobb via ett Gaisben. Ipke Ekong ställer sin egen målvakt, Dimi Jankulovski. En otagbar lobb. Paulinho, som vi kallar den portugis, samma namn som hammarbyaren, men viktigt fint tillskott i Trelleborgs laguppställning. Och här var det paradfotboll nu av skåningarna. Här 3-0, Magnus Andersson igen, tvåmålsskytt i matchens 24 minut. Ett annat nyförvärv spelade fram, Visnik Schala där på högerkanten. En repris till av Magnus Anderssons mål. Några minuter senare, exakt en halvtimme spelat av matchen, och Trelleborg fram igen. Oroligt i Gais-försvaret, och Christian Heinz slår till ett vänsterskott. Den var inte långt ifrån. Vi ska se den bakom mållinjen. Då ser vi att det är ganska nära 4-0 där, men Trelleborg förnöjer sig med 3-0. Andra halvlek nu. Hemmalaget slog av på takten och blev lite Gais-möjligheter sista 20 minuterna. Och här är det oroligt i 68 minuten. Johan Gudmundsson hade en fin möjlighet. Det tog i baken på Jens Slott i Trelleborgs försvaret. Men Gais på gång, och minuten senare ska de få utdelning. Björn Andersson slår till och ribba in. Mycket snyggt. Johan Gubensson passade, och Björn Andersson, nyförvärv från Kviding, kan göra sitt första allsvenska mål. 3-1, och nu vaknar ni Gais. Även om Trelleborgs segern aldrig var i någon fara, så var det bud på ytterligare Gais-mål här i den 72 minuten. Bobby Friberg da Cruz ett inlägg, och Daniel Marais en nick. En ny brasilianare i Gais laguppställning. Nära att reducera ytterligare med fin räddning Salman. 82 minuter nu, matchens sista chans. Erik Sundin utmanar snyggt och in i straffområdet. Får till ett lurigt skott som tar i ribban. Trelleborg får nöja sig med 3-1. En mycket bra första halvlek, bäddade för skåningarnas första tre poängare. 3-1 hemma mot Gais.